Men Tony, kör på här. Nisse, hur många är du uppe i? Okej. Okay. Ja, kör vi sista Nisse. Men full fart, full fart. Kom igen, tryck Nisse! Tryck Nisse! Tryck Nisse! Kom igen, gör sig ett sista! Spring om allihopa! Spring om den Nisse! Spring om mig! Spring om Nisse! Spring om! Jobba! Och fortsätt, fortsätt, fortsätt! Ut på gasset, ut på gasset. Kom här, kom här. Varvtid 1.33. Det gick lätt idag, va? Ja. Ja. Det kändes som det. Snarminjastur.